Hej! I den här presentationen ska vi gå igenom första världskriget med fokus på själva krigets förlopp och de konsekvenser som kriget fick. Själva orsakerna till kriget har vi gått igenom i en tidigare presentation. Så jag utgår från att du har sett den redan eller känner till orsakerna till kriget. Vi kan börja med att få en liten överblick över vilka var egentligen som krigade. Kriget utspelade sig framförallt i Europa, men eftersom flera av länderna hade sådana här kolonialimperier så utspelade det sig också på andra håll i världen. Det var ju två stycken allianser som stod mot varandra. Den ena var de så kallade centralmakterna, och det var ju Tyskland och Österrike-Ungern, eller Österrike. Och på deras sida så går sen Bulgarien och Osmanska riket in. Så det är de här fyra som strider mot de andra. Och de andra, det är då Ententen. Det är Frankrike, det är Ryssland, det är Storbritannien. Belgien är med också genom Tysklands invasion. Serbien, det var ju där kriget började. Och sen går flera andra länder in. Det är Italien, Rumänien, Grekland som går in på Ententens sida. Dessutom så kommer några utomeuropeiska länder in. Det är Japan som går in på Ententens sida. De hade en allians med Storbritannien vid den här tiden. Så de kommer in i kriget. Och så småningom så kommer USA in i kriget också på Ententens sida. Det är de som det handlar om. Själva det här kriget, hur utspelade sig det då? Ja, alltså första världskriget är i många avseenden det första industriella kriget. Det finns några föregångare, men i första världskriget så blir det här med industrins betydelse för krigföringen väldigt, väldigt central. Och det ser vi i hur betydelsefull tekniken är för hur kriget utkämpas. Alla de här krigförande makterna har industriproducerade vapen och kan man tillägga då sådana här enorma värnpliktsarméer med miljontals soldater i. Men de här industrivapnen är det som avgör hur själva kriget kommer att bli. För man har modernt artilleri, sådana här stora kanoner, och dessutom har man kulsprutor. Det här var ett vapen som tidigare framförallt hade använts i kolonialkrig. Men nu använder man det i Europa. Och det är de här vapnen som gör att första världskriget blir vad det är känt för. Nämligen det här skyttegravskriget. Det är helt enkelt så, de här vapnen är så dödliga så att det är nästan omöjligt att lyckas uppnå någonting i krigföringen genom att göra anfall. Det spelar liksom ingen roll hur modiga soldaterna är när de rusar mot fienden. De blir nedskjutna av kulsprutorna i alla fall. Följden blir att de olika krigförande sidorna, de håller på och försöker göra massa anfall mot varandra, skyttegravar, och det leder till fruktansvärda förluster. Människor bara skjuts i små bitar av de här vapnen. Och det är det här som gör att kriget blir ganska orörligt. Soldaterna sitter liksom i sina skyttegravar och skjuter på varandra under nästan 4 års tid. Det här är framförallt på västfronten där Tyskland, Frankrike och Storbritannien slåss. Samma sak ser vi i öster där det är framförallt i Tyskland och Ryssland som slåss. Men där är ytorna så stora så det går inte riktigt att använda vapnen lika effektivt för att stoppa anfall, utan där är det lite rörligare. Men oavsett det, på båda fronterna, både i öster och väster, så är det väldigt, väldigt blodiga strider på grund av de här vapnen. För att försöka bryta det här dödläget så fortsätter länderna att försöka komma på nya
uppfinningar som, eller använda nya uppfinningar för att få till ett avgörande. Och här kommer till exempel ubåtar in. Vi ska titta närmare på det strax. En annan uppfinning som börjar användas är kemisk krigföring, alltså stridsgas. Det finns föregångare i historien, men här börjar man alltså använda industriproducerade stridsgaser för att försöka gasa motståndarnas skyttegravar och sen ta över dem. Flygplan används för första gången i krigföring. Redan i första världskriget så börjar det här lite med att man håller på och bombar varandra. Det är dock inte i så stor skala som det blir längre fram i 1900-talet under andra världskriget. Men det börjar här i alla fall. Och i slutet av kriget så kommer också stridsvagnarna in för att man ska kunna göra anfall trots att fienden har kulsprutor. Ingen av de här vapnen är riktigt avgörande i kriget, utom möjligen ubåtarna, men inte på det sätt som man kanske tror. Överlag så lyckas det inte med att man bryter det här dödläget. En annan sak som första världskriget är känt för är att man brukar kalla det för det första totala kriget. Och vad menar man med att det är totalt då? Jo, att statens alla resurser, hela befolkningen, hela ekonomin mobiliseras för att försöka vinna det här kriget. Man omorganiserar hela samhällssystemet i de krigförande länderna för att försöka vinna kriget. Det här har att göra med att det är svårt att avgöra förstås, och då försöker man satsa mer och mer resurser. Men när man gör på det här sättet, man liksom organiserar hela samhället och använder i stort sett hela befolkningen, alla män kallas ut som soldater, alla som är liksom kan strida, och kvinnorna sätts in i industrin för att få industrin att fungera. Men det här innebär också att då en logisk följd av det här är att om det nu är svårt att avgöra i direkta strider mellan soldaterna, då kan man försöka avgöra kriget genom att slå mot civilbefolkningen som kanske inte är lika härdad för att stå emot attacker och lidande och terror. Och det här blir en dominerande tanke under kriget, och det spelar en väldigt stor roll för krigets avgörande. De viktigaste formerna av att slå mot civilbefolkningen är det som kallas för strategisk krigföring. Att knäcka motståndarens ekonomi. Britterna gör det mot Tyskland genom att upprätta en flottblockad. Det innebär att de hindrar andra länder från att handla med Tyskland. Framförallt stoppa handel med krigsmateriel och med mat. Planen är helt enkelt att svälta ut Tyskland. Tyskarna är inte snällare dem, utan de gör samma sak mot Storbritannien, men de har inte en lika stark flotta, så de använder istället just ubåtarna för att försöka sänka alla fartyg som åker till Storbritannien och därmed svälta ut Storbritanniens befolkning och tvinga dem att ge sig. Och det kan vi se, här ser vi en propagandaaffisch just om hur ska man vinna kriget mot Tyskland. Jo, man ska äta mindre vete, va? Och det visar just effekterna av den här krigföringen. Man kan fundera på hur det här påverkar också det faktum att det blir folkmord under första världskriget. Det här sker i det Osmanska riket. Det Osmanska riket var ett sönderfallande imperium med massor av olika etniska grupper. Riket var ju muslimskt, och det här innebär att när kriget väl bryter ut så ser man en del kristna grupper som tänkbara förrädare, sådana som kan kanske komma att stödja ryssarna eller något sånt och vilja störta den osmanska regimen. Och en följd blir att just grupper i östra delen av Osmanska riket, framförallt armenier men även assyrier och syrianer, blir massakrerade av den osmanska armén. Framförallt under 1915.
siffrorna är osäkra på det här, men ganska säkert är väl siffran på ungefär 1 miljon människor som mördas som en följd av det. Spektra av det totala kriget är att det uppkommer nya regeringar i de krigförande länderna. Alla de här som startar kriget, de blir av med makten under krigets gång. Antingen genom i de mer parlamentariska länderna som Storbritannien och Frankrike tröttnar folk på att de som styr inte riktigt kan organisera krigföringen så att man vinner, så de röstar fram nya. De gamla statsministrarna och utrikesministrarna avgår och det kommer nya regimer, nya premiärministrar som är beredda att göra det som behövs för att vinna kriget. I Tyskland sker det lite annorlunda. Kejsaren förlorar sitt inflytande och det är framförallt militären som tar över. Man kan säga att Tyskland under kriget blir en slags militärdiktatur. Och i Ryssland så finns det liksom ingen som riktigt kan ta över från tsarens enväldiga makt. Så där blir det ju istället en revolution så småningom. Och tsaren tvingas avgå. Någonting som de här nya regeringarna gör, det är att de låter staten ta kontroll över ekonomin. Man slutar alltså med en slags frihandel eller så. Företag och fabriker får inte producera vad de vill längre, utan staten går in och styr ekonomin för att den ska bidra till krigsinsatsen. Man producerar liksom inte konsumtionsvaror, lyxvaror under kriget, utan allting inriktas på produktion av mat, vapen, ammunition och utrustning för att vinna kriget. Och det här blir viktigt just därför att staterna upptäcker här att det går alltså att ta kontroll över ekonomin och styra den på det sätt som man vill. Åtminstone i någon mån. Det finns ju en del nackdelar med det här. En alltför hårt styrd ekonomi kan få problem. Men just under kriget så upptäcker staterna att det här är väldigt användbart. Och det väcker ju förstås tanken att man kanske kan göra det här också i fredstid för att organisera om samhället. Jag ska inte gå in i detalj på själva kriget, utan jag tänker säga någonting här snarare om hur det här kriget avgörs. I väldigt stora drag så är det mer eller mindre dödläge i kriget. Det är en utmattningskrig. Vilken sida kommer att få slut på resurser och soldater först? Ett tag så ser det ut som att Tyskland ska kunna vinna det här. Det går väldigt bra för Tyskland i kriget i öster mot Ryssland. Ryssland misslyckas ganska mycket i det här kriget och till slut så utbryter en revolution i Ryssland då 1917. Det leder inte direkt till att Ryssland går ur kriget, utan de fortsätter vara med ungefär ett år till, men det blir mer och mer kaotiskt i Ryssland. Till slut så tar då de ryska kommunisterna, bolsjevikerna, makten på hösten 1917, och därefter några månader senare så sluter de fred med Tyskland. Men mer avgörande egentligen är att USA går in i kriget emot Tyskland då. Varför går USA in i det här kriget då? Lite grann spelar ryska revolutionen roll. USA hade på den här tiden lite svårt att alliera sig med en enväldig tsar. Det såg inte så bra ut när USA skulle vara demokratiskt och så. Men när tsaren har avgått i Ryssland, då är det lättare för USA att komma in i kriget. Men fortfarande så var opinionen i USA splittrad. Det fanns många som tyckte att USA inte skulle lägga sig i det här kriget. Det som gör att opinionen förändras, det är framförallt två saker. Det ena är det tyska ubåtskriget. Tyskarna aktar sig länge för att
provocera USA. De kör bara begränsat ubåtskrig enbart mot brittiska och franska fartyg under lång tid, just för att de inte vill sänka amerikanska fartyg så att amerikanerna ska bli arga och gå med i kriget. Men när det blir revolution i Ryssland, då tänker tyskarna att ha, nu kan vi vinna, och så startar de ett totalt obegränsat ubåtskrig och börjar sänka även amerikanska fartyg. Det blir amerikanerna inte glada över. Och det är ett viktigt skäl till att de går med i kriget. En annan faktor är att tyskarna är förstås medvetna om att det finns en risk för att USA ska gå med i kriget. Men de tror att amerikanerna inte kommer kunna hinna spela en avgörande roll. Och för att försäkra sig om det så försöker de få Mexiko att attackera USA så att USA ska vara upptaget i att kriga mot Mexiko. Mexikanerna de är förstås inte dumma nog att förklara krig på USA bara för att Tyskland vill det, så de säger nej tack. Men det här telegrammet som den tyska utrikesministern Zimmermann skickar till Mexiko, det snappas upp och kommer till amerikanernas kännedom, och då publiceras det. Och då blir folk skitförbannade. Här har Tyskland försökt starta ett krig mellan Mexiko och USA. Så ja, då går USA in i kriget. Tyskarna försöker avgöra kriget med en stor offensiv våren 1918 för att slå ut Frankrike och England. Men den misslyckas mycket just för att amerikanerna kommer in i kriget. Men också för att Tyskland är på svältgränsen på grund av den brittiska flottblockaden. De orkar inte längre, utan de tvingas ge sig hösten 1918. Kriget är över. Då är det dags för en fred. Och hur sjutton ska man göra en fred av detta? Ja, freden efter första världskriget är känd som Versaillesfreden. Och den brukar ofta fördömas som en ganska dålig fred som inte riktigt lyckades med vad den skulle. Vi får fundera över det när vi tittar på den. För det första, här har vi Europa 1914 som det såg ut när kriget bröt ut. Och det förändras en del. Så här ser det ut efter kriget och efter frederna. En hel del har hänt. Jag backar lite där så ska vi se. Framförallt i Östeuropa. Alltså har vi 1914 har vi ju Österrike-Ungern, det här gamla imperiet. Vi har det ryska imperiet. Och vi har det i Mellanöstern, det osmanska riket. Alla de här tre gamla imperierna kollapsar som en följd av första världskriget. Tydligast är det förstås med Österrike-Ungern som upphör att existera helt och hållet. Men ja, även Osmanska riket och det ryska imperiet kollapsar. Ska titta lite närmare på de nya länderna strax. Principerna i Versaillesfreden är intressanta att känna till. Dels fanns det en vilja, framförallt från Frankrikes sida, att straffa Tyskland och gärna försvaga Tyskland så att Tyskland inte mer skulle kunna utgöra ett hot mot Frankrike. Och det här inkluderar ju då förstås att man ska då även straffa Tysklands allierade, Österrike, Osmanska riket och Bulgarien. Och i det här tänkandet ingår också att man ska belöna segrarna och de som har hjälpt segrarna. Några följder av det här blir ganska viktiga. Till exempel får Tyskland ta på sig skulden för krigsutbrottet. Det skrivs in i Versaillesfreden att Tyskland är ensamt ansvarigt för att kriget bröt ut. Och det tvingas tyskarna då gå med på, trots att tyskarna själva inte anser att det är så. Och i princip alla andra också egentligen säger att, men alltså, det var ju inte bara Tyskland som startade det här kriget. En annan sak är att Tyskland tvingas betala ett omfattande krigsskadestånd, framförallt till Frankrike. Och slutligen så begränsas den tyska krigsmakten. Tyskland får inte ha någon sån här värnpliktsarmé med miljontals soldater längre, utan den begränsas till 100 000 soldater. Vilket i Tyskland uppfattas som att så vi får inte vara en stormakt längre. Vi får inte ha någon riktig krigsmakt.
En annan princip som finns med i de här fredsförhandlingarna, det är principen om nationellt självbestämmande. Och det är amerikanska presidenten Wilson som framförallt står för den. Han tänker sig att nu i den här freden så ska vi liksom försöka få slut på de här olika konflikterna i Europa. Och han uppfattar dem som framförallt nationalistiskt präglade, de här konflikterna. Så han tänker sig att om de olika nationsgrupperna i Europa får själva välja hur de ska styras, om de vill bilda självständiga stater eller ingå i någon annan stat eller så, och det här avgör vi då genom folkomröstningar, då kan vi skapa en stabil situation i Europa, och så kommer det inte bli några fler sådana här förödande krig. Den här principen visar sig vara svår att genomföra, för det är inte så att folk bor i lätt avgränsade områden. Dessutom så går den här i konflikt med Frankrikes idé om att man ska straffa Tyskland och deras bundsförvanter och belöna segrarna. Så i praktiken så följs inte den här särskilt bra. Kan vi se till exempel just i Österrike. När Österrike-Ungern kollapsar så vill då den tysktalande befolkningen i Österrike, de vill anslutas till Tyskland, vara en del av den tyska staten, men det får de inte. Just för att det skulle ju stärka Tyskland, och Frankrike argumenterar här för att nej, vi ska ju försvaga Tyskland. Sen kan vi se då att det bildas några nya stater här. Tjeckoslovakien, tjeckernas och slovakernas stat upprättas. Den visar sig funka så där i praktiken. Den existerar ju inte längre, just för att det är tjeckerna som blir de dominerande i den här staten. Slovakerna har inte så mycket att säga till om. Och det gör att den här håller under 1900-talet, men inte längre. Den staten. Ett ännu sämre resultat av Versaillesfreden är Jugoslavien, det sydslaviska riket, som ganska direkt är en följd av att Serbien hade ju varit på Frankrikes och Storbritanniens sida, så nu ska de bli belönade, och belöningen blir att de får upprätta då sitt sydslaviska rike, Jugoslavien, där de andra slaviska folken på Balkan, kroater, slovener, bosnier, ska ingå. Det här är egentligen inte kroater, slovener och bosnier så intresserade av. De skulle helst vilja upprätta någon slags självständiga stater, men det får de ingen riktig möjlighet till här. Så de tvingas acceptera Jugoslavien, som då i praktiken domineras av serberna. Och det här blir en ganska, ganska misslyckad statskonstruktion. Motsättningar mellan de här olika grupperna leder ju till att Jugoslavien i slutet av 1900-talet kollapsar i inbördeskrig. En annan följd är ju här i öster, så uppkommer, ja, det ryska imperiet har kollapsat, och istället så uppkommer då Sovjetunionen, som alltså är, det är de ryska kommunisterna, bolsjevikerna, som upprättar det. Vi har inte riktigt möjlighet att i det här sammanhanget gå in i detalj på Sovjetregimen och så, men kan lägga märke till att flera stater som tidigare varit under rysk överhöghet blir självständiga. Finland, baltstaterna och Polen. Och det här är då med mycket, eller delvis med den tyska arméns hjälp i slutet av kriget. I Sovjetunionen så blir det också ett inbördeskrig här efter att första världskriget är över, där även Storbritannien och Frankrike går in för att försöka slå tillbaka bolsjevikerna och så. Och det är mycket här då som man hjälper till att upprätta de här självständiga staterna, Polen, baltstaterna och Finland och så. Och så har vi förstås i Mellanöstern, där Osmanska riket kollapsar. Jag ska kolla lite närmare på, för läget i Mellanöstern är någonting som än idag är väldigt aktuellt. Det här gamla imperiet som funnits före första världskriget, det Osmanska riket, det faller sönder och styckas.
av segrarmakterna. Ett tag ser det ut som att även det som idag är Turkiet ska delas upp mellan olika stater och det bara ska bli någon liten rest kvar. Men det sker en nationalistisk resning i de turkisk-dominerade områdena här och den moderna staten Turkiet uppkommer. Det är ett följdkrig här också, det grekisk-turkiska kriget som slutar just med att turkarna vinner och lyckas upprätta den här då självständiga moderna republiken Turkiet. I Mellanöstern i övrigt så börjar Palestina-frågan bli aktuell. Under kriget så tar Storbritannien och Frankrike, de tar och försöker uppmuntra olika nationalistiska grupper emot centralmakten. Och det här går framförallt mot Österrike förstås, men även mot Osmanska riket. Där araberna på arabiska halvön är ganska missnöjda med den osmanska dominansen. Och i Österrike så finns också stora judiska grupper, det finns judiska nationalister då, de så kallade sionisterna som drömmer om att upprätta en självständig judisk stat. Storbritannien och Frankrike håller på att ge de här grupperna en massa olika löften och både judiska nationalister och arabiska nationalister får intrycket att de ska få upprätta självständiga stater, framförallt då i Palestina. När kriget väl är vunnet. Som du ser på den här kartan blir det inte riktigt så. Det upprättas några självständiga arabiska stater på arabiska halvön då, Hejaz och det som sen blir Saudiarabien. Det var en annan familj som styrde först. Så det hette inte Saudiarabien först. Men själva Palestina blir som du ser en brittisk koloni och det händer med flera andra områden här i Mellanöstern också att det är britterna eller fransmännen som tar över det och gör det till sina kolonier. Tekniskt sett så pratar de om det som protektorat, att det var skyddade områden. Så där ja, de menar att araberna klarar inte riktigt av att styra sig själva. Så länge så skulle Storbritannien och Frankrike hjälpa dem att styra de här områdena. Det här var i praktiken väldigt svårt att skilja från ren kolonialism. Och de arabiska grupperna i de här områdena var ju förstås inte alls nöjda med detta. Men i alla fall härifrån kommer just den moderna Palestina-konflikten väldigt mycket, att både judiska nationalister och arabiska nationalister har fått intrycket under kriget att det var de som skulle få Palestina. I praktiken får ingen av dem Palestina efter kriget, utan det är Storbritannien som tar över det. Men båda pekar då tillbaka på det här och säger liksom att ja, men vadå, vi blev ju lovade att. En annan följd av kriget är försöket att skapa någon slags internationell organisation för att förhindra att liknande krig ska bryta ut i framtiden. Första världskriget var oerhört förödande. Ungefär 15 miljoner människor går åt i det. Och alla makter är helt utmattade när kriget är slut och vill undvika att det ska kunna bli en sån här konflikt igen. Och Nationernas förbund är ett försök till en lösning då. Det här är USAs president Wilson återigen som föreslår att man ska skapa en internationell organisation som ska fungera som forum för en fredlig konfliktlösning. När det uppstår konflikter mellan stater då ska det tas upp i Nationernas förbund och så ska man förhandla sig fram till en lösning som sen då alla medlemmar i Nationernas förbund står bakom. Så att det inte ska kunna bli några sådana här förödande storkrig. Det kan låta som en bra idé, men hela Nationernas förbund-idén har problem med genomförandet redan från start. Ett grundproblem det är att Tyskland och Sovjetunionen utesluts från detta. De får inte vara med i Nationernas förbund.
Det här kan man fundera över varför. Dels är det då någon slags hämnd mot Tyskland, ytterligare ett led i att förödmjuka Tyskland och liksom försöka trycka ner dem. Och för Sovjetunionens del så handlar det om att de är förstås kommunister, så de är jätteläskiga och de vill man inte ge något inflytande överhuvudtaget. Men det här leder ju naturligtvis till att Tyskland och Sovjetunionen inte har något förtroende för Nationernas förbund som någon slags internationellt fredsorgan. Dessutom så är det så att den som först föreslår Nationernas förbund är ju USA, men när det genomförs så vägrar USA att delta. De säger, de backar ur hela Nationernas förbund-idén och säger vi är inte med på det här. Mycket just för att Tyskland utesluts. De uppfattar det här som ytterligare ett utslag av den här nationalismen i Europa som leder till en massa konflikter och så. Och det är ju det den här satirteckningen handlar om då. Här är ett försök att bygga någon slags bro mellan nationerna, men den avgörande liksom brostenen USA är inte med. Så ja, hur kommer den här bron att fungera egentligen? USA isolerar sig väldigt mycket från europeisk politik och så, och säger ni får lösa era problem själva, vi bryr oss inte. Och det kan man ju fundera över hur det påverkar utvecklingen sen under 1920- och 30-talet att USA inte är med. Intressant nog, efter andra världskriget så vänder ju USA på det här då går de in och spelar en aktiv roll i världspolitiken. Man kan lägga märke till att på sätt och vis är det lite olösbart att vara en sån här dominerande stormakt som USA har blivit här. Att, ja, går man in och börjar lägga sig i internationella angelägenheter, då får man, kommer man naturligtvis få en massa kritik för det. För man blir världspolis som USA efter andra världskriget och än idag. Men gör man det inte utan håller sig på sin kant som de gjorde efter första världskriget, ja då får de kritik för det. I alla fall, Nationernas förbund kommer i praktiken att domineras av Storbritannien och Frankrike. Och ses därför väldigt mycket som i synnerhet av de stater som inte får vara med, som Tyskland och Sovjetunionen, men även från USAs håll, mycket som ett organ som är till för att främja de här kolonialimperierna, Storbritannien och Frankrikes intressen. Och då kan man fundera på hur lyckat det här är för att upprätthålla någon varaktig fred. Eftersom vi vet att det blev krig 20 år senare igen, så fungerade det uppenbarligen inte särskilt bra. En annan aspekt är det här som jag valt att kalla för det kommunistiska spöket. Kommunismen slår igenom här efter första världskriget. Vi har redan sett det i den ryska revolutionen förstås, där de ryska kommunisterna, bolsjevikerna, griper makten under Lenins ledning och utropar Sovjetunionen som då arbetarnas och böndernas sovjetrepublik. Och det här är någonting som för makthavarna i resten av världen upplevs som ett otroligt hot. Här har vi ett land som talar om världsrevolution, genomför det klasslösa samhället och så. Av många grupper i västvärlden då, inom arbetarklassen, så uppfattas det här som ett slags löfte, ett hopp, någonting att satsa på. Överlag så, ja men vi vet ju så här i efterhand att Sovjetunionen blev en oerhört förtryckande diktatur. Men det visste de ju inte riktigt på 1920-talet. Man kunde se olika tendenser i Sovjetunionen. Det fanns många som hoppades på att här har vi ett alternativsamhälle som kommer bli riktigt bra för alla inblandade. Och det gör att Sovjetunionen å ena sidan, makthavarna i västvärlden försöker liksom isolera Sovjetunionen och hålla det utanför världspolitiken så mycket det går. Det ser vi att de inte får vara med i Nationernas förbund. Men
många andra grupper inspireras av Sovjetunionen till att försöka göra just revolution och upprätta någon slags kommunistiska sovjetrepubliker. Det görs sådana här försök i Europa. I Tyskland 1919, det är flera olika sådana här kommunistiskt inspirerade uppror som bryter ut. Men det mest kända är det så kallade Spartakistupproret under Rosa Luxemburgs ledning som slås ner av den tyska militären och Luxemburg blir mördad av tyska soldater. I Ungern lyckas Béla Kun under ungefär ett halvår ha en ungersk sovjetrepublik. Den här störtas också mycket genom krig med Rumänien. Och Béla Kun flyr till Sovjetunionen där han så småningom blir mördad på Stalins order. Men ja, här kan vi se just att det fanns idéer, det fanns försök att liksom sprida kommunismen. De misslyckas, men det här ligger ändå kvar och gör en källa till väldig rädsla för makthavarna. Tänk om det blir kommunistisk revolution. Och det här är ett väldigt viktigt skäl till olika demokratiska reformer som genomförs efter första världskriget. Vi har ju det i Sverige bland annat med rösträttsreformen 1919 som väldigt mycket är just en respons på Sovjetunionens existens, rädslan för att det ska bli kommunistisk revolution i Sverige. Sista som jag tänker tala om är lite, det här är lite knepigare för det här är mer svårgripbart, men jag valt att kalla det för desillusioneringen. Alltså att man, massa illusioner som människor i stort haft innan första världskriget försvinner mycket genom det här kriget. Kan jag tala om att gamla sanningar börjar ifrågasättas. Ännu 1914 så är det liksom väldigt mycket sådär att ja, kristendomen är fortfarande väldigt stark i Europa. Nationalismen är någonting självklart. Och även den här framstegsoptimismen, tanken att tekniken och vetenskapen ska liksom göra samhällena bättre och bättre. Det här, alla de här får sig ganska allvarliga knäckar av första världskriget. Om vi tar just religiositeten överhuvudtaget så blir det många som frågar sig hur kan Gud tillåta något så fruktansvärt som det här kriget som är så oerhört förödande? Många kommer till slutsatsen att nej men alltså en god allsmäktig kan inte tillåta ett sånt här krig. Men det här kriget, det sker ju faktiskt och har skett. Slutsatsen då är att då finns inte den här goda och allsmäktiga guden. Ateismen börjar breda ut sig och bli accepterad på ett helt annat sätt än tidigare i Europa. Nationalismen också, det här kan gå åt lite olika håll förstås. På vissa håll stärks nationalismen där man upplever att man har blivit förödmjukad av kriget, framförallt Tyskland förstås. Men i många andra fall så får sig hela det här nationalistiska idékomplexet med rasism och så, den här idén att vi självklart är överlägsna i Europa, det håller liksom inte riktigt. Det är också så att kolonialmakterna Storbritannien och Frankrike, de använder trupper från kolonierna från Indien och från Västafrika i Europa. Och de afrikanska och indiska soldaterna, de som tidigare liksom väldigt mycket blivit itutade idén att den vite mannen är naturligt överlägsen och så. Ja, nu får de vara med och få militär träning och använda militära vapen som europeerna hade och de får använda det för att döda tyskar. Och de upptäcker då att nej, de här vita männen är inte naturligt överlägsna på något sätt utan det handlar om att de har bättre organisation, bättre träning, bättre vapen. Får vi det så kan vi också döda de vita männen på lika villkor, så uppenbarligen så är det ingen rasskillnad det här handlar om utan det handlar om annat, som sagt, organisation, träning, utrustning. Och det tar de förstås med sig tillbaka till hemländerna och
Därmed så börjar det uppstå nationalistiska rörelser i de här olika kolonierna som då hotar kolonialvälderna. Framstegsoptimismen, idén att tekniken skulle göra allting bättre. Ja, alltså i första världskriget ser vi vad vi människor använder tekniken till i praktiken. Nämligen att komma på bättre sätt att ha ihjäl varandra. Alltså i bästa fall får man ju säga att tekniken är ett tveeggat svärd som kan användas till, ja, till förbättringar men också till väldigt hemska saker. Och det är naturligtvis inte så få som de säger att, men alltså, den här tekniken, det är bara, leder bara till ännu mer hemskheter. En annan sak är tron på traditionella ledare. 1914 är fortfarande de flesta länderna i Europa monarkier. Man har kvar de gamla kungafamiljerna. Efter första världskriget har flera av dem försvunnit i revolutioner som i Ryssland eller på grund av att länderna förlorar kriget som Tyskland och Österrike. Och överlag så den här, ja, de här traditionella ledarna, vad hade de egentligen gjort? Ja, vad var det egentligen som startade det här kriget? Det här kommer ju fram efter kriget mer och mer, att det verkar som att, ja, kriget utbröt och alla de här människorna dog just för att de här traditionella ledarna, de var inte beredda att ta några prestigeförluster och så. Det handlade om deras prestige och intressen och inte om vad som var bra för folket och så. Och då vänder man sig och letar liksom efter, ja, andra sätt att organisera hur man ska styra samhället än det här traditionella med att ha kungar och kejsare och sånt. En faktor som spelar in i det här, det är det som brukar kallas för den förlorade generationen. Alla de här männen som varit ute i krig i 4 års tid och blivit fysiskt eller psykiskt lemlästade av kriget. Hur ska det gå för dem? Hur uppfattar de världen? Ja, vid den här tiden så har man ingen uppfattning om det här med att krig kan verka traumatiskt på folk, utan ja, man bara flyttar tillbaks dem till hemländerna och förväntar sig att de ska fungera som vanligt i det civila samhället. Och det gör de förstås inte. De känner sig helt borttappade. De kommer från en jättehård tillvaro där minsta misstag kunde leda till döden. Man lydde officerarnas order till punkt och pricka. Och den enda gemenskap man hade, det var de andra soldaterna. Och nu är man då tillbaka i en slags civilt samhälle där man ska klara sig själv och ja, fungera utan att man riskerar att bli dödad varje sekund och så. Och det funkar liksom inte. De känner sig helt borttappade. Det här finns mycket i tidens konst och litteratur. Då kan man prata just om den förlorade generationen. De som deltog i kriget och sen inte kan anpassa sig tillbaka till det civila samhället. Och en faktor som spelar in här är ju då att de ofta tittar tillbaka på den här gemenskapen de trots allt hade i skyttegravarna och blir kanske därmed mer mottagliga för auktoritära ledare som kan återskapa den här gemenskapen på något sätt. Sammantaget leder det här till en slags experimentlust efter första världskriget, att man kan testa nya styresformer i samhället. Och ja, en möjlighet här är ju demokrati, det här med att man utsträcker folkets inflytande och låter dem vara med och påverka mer i beslutsprocesser och så. Det ser vi ju kanske framförallt i segrarländerna, Storbritannien, Frankrike, USA. Ett alternativ till det här, det är kommunismen då, som uppkommer i Sovjetunionen och ger ett alternativ här. Vi vet i efterhand att det här inte blev ett särskilt bra alternativ, men det visste de som sagt inte då, utan det kunde te sig väldigt lockande det här. Arbetarnas och böndernas paradis på jorden. Och så har vi naturligtvis fascismen, som blir då ett slags auktoritärt alternativ som inte bygger på de här traditionella kungarna och kejsarna. Utan ja, istället så kanske vi ska ha en ledare som är en man av folket.
Jag skulle förmodligen kunna fortsätta med konsekvenser av första världskriget, för väldigt mycket skapas just här den moderna västerländska identiteten som en följd av det här kriget. De här tidigare självklara sanningarna är liksom ifrågasatta. Man vet inte riktigt vem man ska tro på längre. Det blir en slags vilsenhet i hela den västerländska kulturen. Vad ska man sökas till? Det blir väldigt mycket upp till en själv. Vad väljer jag av de här? Är det något av det traditionella? Eller är det någon av de här alternativen? Demokrati eller kommunism eller fascism som tilltalar mig mest? Och på många sätt och vis tror jag att vi fortfarande lever i den föreställningsvärlden i väst.